allesammans och välkomna till en ny video. Och jag har redan sminket på mig, för idag så börjar spelet och gissningen där ni ska gissa på vilken sida utav mina två sidor utav ansiktet som är dyrt versus billigt. Vilken sida är egentligen gjort med massa dyrgripar och vilken sida är gjort med massa billigare alternativ. Kika ordentligt på ögonen, glöm inte, eller på ögonen, jag gör det också för den delen. Kika ordentligt på ansiktet, lämna jättegärna en kommentar här nedanför innan videon börjar ordentligt här nu, så att ni gör en ordentlig gissning och sen kommenterar ni på er kommentar om ni hade rätt eller inte. Tack så jättemycket för att ni är här. Jag är astaggad på dagens dyrt versus billigt. Det var länge sedan. Glöm inte bort att trycka tummen upp om ni gillar den här typen av videor. Lämna jättegärna en kommentar. Men nu, om ni bara gissat färdigt, jag ger er några sekunder till, så hoppar vi in i den här omgångens med vilken sida är dyrt versus billigt. Okej, jag hoppas att ni har gissat nere i kommentarsfältet vilken sida som är den billiga och vilken som är den dyra i förra klippet. Men nu tänker jag att vi hoppar in och avslöjar det och börjar testa dyrt versus billigt. Vi börjar med primer idag och jag har redan gjort mina ögonbryn som ni ser, för att jag har inte testat någon ny brynprodukt som är väldigt lik någon annan så liksom. Så idag ska vi prata om min absoluta favoritprimer genom tiderna, Milk Makeups Hydra Grip. Det här är en dyr grip, men det är också enligt mig den bästa primer som har gjort på hela liksom någonsin ever. Och jag har gjort tusentals, känns det, liksom versus videor med den här. Och det har släppts en ny på marknaden och jag har åsikter. Det är nämligen, fel sida, by Lyko, alltså Lykos egna märke, deras Grip That Base Skin Plumping och Smoothing Primer. Och jag tänkte nämligen att vi ska prata lite om de här verkligen är så lika som de är. Ni vet att jag älskar Milk Makeup. Det viktigaste med Milk Makeups Hydra Grip är att du inte jobbar med det för mycket. Du ploppar ut, sätter det på ansiktet där det ska vara och sen jobbar du inte in primer för mycket. Det gäller även Lyko Primer kan jag säga. Sen så måste du också vara liksom medvetna om att en sån här typ av primer, det är väldigt viktigt att det går ihop. Så jag rekommenderar inte att använda till exempel en silikonbaserad foundation tillsammans med Milk Makeups Hydra Grip. Och det gäller även Lykos Grip Primer. De är inte identiska, speciellt inte i konsistensen. Men jag har testat de här nu 3 eller 4 dagar, alltså 3 eller 4 sista gånger när jag har sminkat mig, och de är nog vansinnigt lika på liksom i finish resultat och så vidare. Och så jag vet att man inte ser jättestor skillnad om man har applicerat dem så här, eftersom det bara är en primer. Den största skillnaden mellan de här är att jag tycker att Lykos luktar lite mer. Den luktar lite så här karamelligt typ. Det försvinner väldigt fort, men de är otroligt bra och greppande och liksom suger fast makeupen på ansiktet. Och jag tycker att Lykos variant är dunderbra verkligen. Alltså de har gjort ett så himla bra jobb med den här primern. De har också en typ lystgivande variant och den har inte jag testat tillräckligt än för att ge en full recension liksom. Men jag älskar båda dessa. Jag tycker att det är en av de bättre dupsen, även om det definitivt inte är en solklar liksom, du vet, så här konsistens allting. Men hur den jobbar på ansiktet, alltså hur klibbig den blir, så är de otroligt lika. Nästa steg är ju någon typ av bas då, och jag har pratat om det här lite tidigare, framförallt på min Instagram, och jag vill prata om det här. Det här är inte en dålig dupa, alltså den här är väldigt lik. Det här är alltså Kaja Cosmetics Dewy Drops Serum Foundation mot Maybelline's 4-in-1 Glow Makeup. Och båda de här produkterna är ju egentligen, oavsett hur de väljer att, vad ska man säga, marknadsför dem, så är ju det här mer lätttäckande foundations med mycket lyster. Och båda de här är sinnessjukt bra. Jag har liksom individuella videor på båda de här produkterna. Jag vet inte hur många såna här jag har gått igenom i år. Det här är verkligen en av mina absoluta favoritprodukter typ, punkt. I alla, alltså wow, den är så bra. Och jag har verkligen älskat Kaja Cosmetics foundation. För preferens då så använder jag 20W i Kaja Cosmetics Dewy Drops Serum Foundation. Och jag använder 00 Fair Light. Vanligtvis brukar jag ha light, men den var slut nu när jag behövde fylla på. Så den är lite ljusare kanske. Och båda de här som sagt är lätta att applicera, supertunna och fräscha på huden. I really love them. Och applicerar dem givetvis med precis samma svamp, fast 2 olika då givetvis, som är helt rena mellan dem då, så att vi inte blandar. Ärligt talat också så var det ju en väldigt bra färgmatch generellt, men de här är, alltså jag tror fasen inte att ni kan se skillnaden på sidorna, de är så himla lika. Möjligtvis, och det kan jag givetvis justera med mängden, så tycker jag att Kaja Cosmetics Dewy Dropsen har lite mer täckning än Maybelline har. Med det sagt så är båda låg, kanske så här
svag medium täckande kanske kan man säkert få till det till. Men de är otroligt lika i finish, applikation, hur de håller under dagen. Det finns en anledning, som sagt, det här är en av mina absoluta favoritprodukter. Och jag har gillat Kaja Cosmetics produkt super mycket. Så att, som sagt, löjligt, löjligt bra dupe verkligen. Jag har liksom no complaints överhuvudtaget. Och de är så himla, himla lika. Och som sagt, de håller så fint hela dagen på mig. Okej allihopa, efter regn så kommer solsken och efter foundation så kommer concealer. Och idag har vi en tvåstegs concealerrutin. Och det första vi ska göra egentligen är att färgkorrigera. Och varför, jag brukar inte ha med det här steget, men jag har hittat en perfekt dupe. Det är inte ofta där en produkt är identisk när det kommer från två helt olika märken, ni vet, som inte har med varandra att göra. Typ så här, det är ingen som äger samma och så vidare och så vidare. Men I have found it. Och nu ska jag använda en liten borste. Jag skulle kanske ha tagit fram i förtid, men det är det. Och alltså, är ni redo? Vi vet allihopa, eller alla som någonsin har velat ha en laxfärgad färgkorrigering, boom, vet att det är Beckas som är den absolut bästa. Och det här är alltså Beckas, vad är det långa namnet? Under Eye Brightening Corrector. Och jag har alltså den såklart i Fair Light, den här som är då lite mer laxfärgad. Och vet ni vad? Jag har hittat den perfekta dupen, boom! Det är från märket Catrice, det är deras Under Eye Brightener Instant Awake. Och ni ser ju här vad lika de här är i färger. Ja, nej, det gör man inte, för det är en, ja, kanske man gör med så då. Jag vet inte om ni ser riktigt, men de är så lika i färgerna, ni kommer snart se det. Konsistensmässigt, applikation, färgen, perfektion. Jag vill köpa de andra Becca Under Eye Correctorna och jämföra med de andra, de här. Den här heter förresten då Light Rose, den här då. Och de här är, oh! Och det är bra alltså, den här Becca korrektorn är inte billig alltså. Jag hade med mig den här nu för att jag testat den här i sommar när jag var iväg några nätter nyligen. Och glömde den här hos min syster, så att hon fick den med, så jag har beställt en ny till den här videon. Men jag har alltså testat den här, när kan den ha släppts, kanske i maj eller någonting. Och den är så bra, alltså jag väntar ni bara så kommer ni få se. Hur använder man då en färgkorrigering? Super super snabbt bara då. Har man min hudton, eller lite mörkare, lite ljusare, ni förstår, så är ofta mörka underringar, eller alltså den här mörkheten som jag har i min inner corner och det, det är oftast lättast korrigerat med en laxfärgad. Ju mörkare du är, desto mer värme behöver du i regel i det, för att du inte ska se askig ut. Alltså typ en mer orange eller peachig eller så. Men den här är alltså laxfärgad. Och det är det som funkar allra bäst på mig när jag vill korrigera bort, ni vet, mörka såna här. Och mitt favoritsätt att applicera de här på är med en fluffig ögonskuggsborste typ. Bara för att, åh, oh, ett så tunt lager, det ska vara det tunnaste lagret. Ni ska inte se den på huden, ni ska bara se hur den korrigerar away, kan vi ju säga. Och där ser ni ju alltså då hur, alltså kolla här vad lika de är. Jag kunde ju ha öppnat dem för att visa varför korkade det. Kolla vad lika de är, och ni ser vilket fantastiskt resultat. Det här är bara det minsta. Skulle det ha varit så att jag inte hade en annan concealer, då hade jag dragit ut den här mer på hela locket. Men nu vill jag verkligen bara slå bort de här riktigt mörka ringarna. Alltså det här, jag har mycket mörkt liksom i min inre vrå, så att jag enklare kan använda en mindre mängd concealer när jag väl kommer till det steget. Men jag älskar en bra exfoliering, tänkte jag säga, det gör jag också. Men jag älskar en bra färgkorrigerare, och jag måste typ ha det mer i min vardagsrutin igen. Men jag blir lite lat och är så här. Låt oss ta bort så många steg vi kan liksom. Men det här är en otroligt bra dupe. Och när vi har lagt färgkorrigeringen så vill jag givetvis också ha lite vanlig concealer också, för att få allting bara come together. Och jag har kanske den sämsta dupen i den här videon, men de är oroväckande lika ändå, måste jag säga. Trots att de marknadsför sig otroligt olika, så är de ovanligt lika. Och jag har lagt, de här har legat i en korg ett tag och tänkt så här, det här måste jag prata om eller undersöka mer. Och nu har jag undersökt lite till. På den dyra sidan så har vi Huda Beautys liksom undermärke Glowish, deras Bright Light Sheer Concealer. Och den är suspiciously lik Blur Longwear Concealer ifrån Lumene. Svar ja, Lumene har lite mer täckning. Jag vill börja där med att säga att jag är medveten om det. Men alltså, de är löjligt lika på huden, så ni ska få se det här. Concealer är det som är allra svårast, tycker jag. Det som jag upplever är
lystgivande på mig. Betyder inte alls att det är lystgivande på dig och så vidare. Jag tycker foundation och så är mycket mer givet när det kommer till sånt, men concealer är inte. Så väldigt många concealer ser väldigt annorlunda ut på andra människor. Så är det ju med smink generellt, men extra mycket så med concealer. Men här ska ni få se hur otroligt lika de är. Kom ihåg att jag har en väldigt lätt täckande bas idag, och det är liksom inte, jag ska inte täcka allting i hela ansiktet. Jag har liksom inget behov av det idag. Och jag försöker använda ungefär samma mängd. Det är ibland lite svårt att avgöra, men som ni ser, alltså jag tror inte ni ser mycket skillnad på de här två sidorna. Och jag vet att jag kan använda lite mer av Lumina och få en fulltäckande produkt, det vet jag. Jag älskar den när jag vill ha en mer fulltäckande look. Den sitter också otroligt bra. Men de här är så himla lika. Alltså ni kan inte säga, jag vägrar erkänna att det här är typ, alltså kolla vad lika de är verkligen. Så sen är sjukt bra tycker jag. Riktigt bra alternativ i alla fall. Om du gillar den så tror jag att du kommer gilla Lumines variant. Hörni, hörni, hörni. Jag har varit på en riktig NARS liksom rampage hela sommaren. Jag tycker att NARS är ett fantastiskt märke, men de är rätt dyra. Och det här är någonting som jag tycker väldigt väldigt mycket om och har gjort sedan de släppte den permanent. För det brukade vara en limiterad grej, nu är den permanent i sortimentet. Det här är NARS Laguna Bronzing Cream. Och jag har hittat en så billig dupe. Har ni sett, har ni varit på min kanal nyligen, så har ni sett det här ganska nyligen när jag testade den här första gången. Och det är kanske 2 veckor sedan jag spelade in den videon, och så har jag använt den en hel del efter det. Och det är nämligen MUA, alltså Makeup Academy, deras Bronze Cream Bronzer. Och jag har den i färgen Toffee. Jag har en färg till av den här, men jag tror att den här färgen kommer att vara ganska i alla fall lik Laguna. Jag har också den här i en annan färg, Caramel, som jag inte använt. Kanske passar de bättre, jag får se när jag applicerar. Men alltså NARS är 19 gram och MUA är 14 gram. Och de här två krämbronserna har typ, jag vet inte, 400 spänn i skillnad, jag vet inte, det är nog helt vansinnig stor skillnad i alla fall. Och det är, de är så fina på huden båda två. Absolut avgudar NARSen, men den här från MUA, det är svårslaget med priset alltså. Och jag kan säga det, som ni ser på applikationen så är det, alltså de är så lika både i finish och i hur de sitter under dagen. Så här är färgen alltså som jag har på mig, och jag skulle säga kanske att det inte är en perfekt match, men på mitt ansikte så är det väldigt lite skillnad. Också för att krämbronsen så naturligt bländas in i din foundation färg och liksom blir lite mer, vad ska man säga, ja men se, ni ser till och med skillnad i pannan, de som är bredvid varandra. Det är inte speciellt stor skillnad, och jag älskar den här dupen. Det här är kanske den bästa dupen idag. Har jag redan sagt det om någonting annat? Ja, det har jag! Men det här är en så sjukt bra dup verkligen, alltså sjukt bra. Gillar du en bra krämbronser, alltså även Anastasia Beverly Hills eller någon i sån här liten pott, så kommer ni verkligen att tycka om den här MUA bronsen alltså. Kolla mitt ansikte. Älskar. Och eftersom jag ändå är på tåget, det var det här, den här kategorin som kommer nu, som var liksom startskottet på startskottet på den här videon. Vad är, finns det en dupe på NARS Liquid Blush i färgen Orgasm? Och då säger jag, det gör det inte. Jag vill börja med att säga att jag tycker typ inte det. Det här är, enligt mig, en av de bästa formuleringarna och färgerna på ett blush någonsin. Det finns en anledning till att Orgasm från NARS har varit så populär, att de fortsätter att mjölka sedd produkt och sedd namn gång på gång på gång på gång. Det är för att de är så bra. Färgen på min hudton upp till en ganska mycket mörkare, alltså några, jag vet inte, 3-4-5 nyanser uppåt, så är typ den här den är så fin. Med det sagt, jag har inte, alltså jag har swatchat i stort sett varenda rouge, du vet, som bara är under den här prisklassen ens i min kollektion, och jag älskar krämrouge för att försöka hitta någon typ av dupe. Jag gör inte det, och jag äger typ allt. Formulamässigt däremot, så kan jag säga att Gloss Gods, som jag också typ har med varje gång i de här videorna, men de är ju för bra, jag älskar Gloss Gods. Deras Liquid Love Blush är ju löjligt trevlig, och de här är verkligen comparable. Jag har den här för en Love Bug, och det är då mot Orgasm. Och nej, det är inte en perfekt färgmatch, men som ni snart kommer få se, eller håller på att se på mitt ansikte, så är det otroligt lite skillnad på dem.
Som sagt, även om de ser annorlunda ut i flaskan, för det gör de verkligen, och det är inte en perfekt dupe. Jag vill också säga att Lovebug, jag vet inte om NARS har det. Jag tror inte NARS har så mycket skimmer i den här formulan. Alltså de här vanliga, de har en skimrig formulan, men det är inte den här. Så är ju också Lovebug har lite skimmer i sig. Men det är ingenting som blir super skimrigt liksom. Men de är otroligt lika verkligen. Så kom ihåg att det också kan variera beroende på vad du har för toner i din hud. Så kommer ju givetvis andra färger att slå annorlunda. Men om ni är typ i min hudtons liksom, om ni vet att det som jag brukar tycka om, att ni brukar tycka om det färgmässigt, så har ni i alla fall en liten ledtråd. Och jag hoppas att någon blev nöjd med det. Setting spray. Alltså, det är något av det svåraste på marknaden. Vi vet allihopa vilken den bästa setting spray på marknaden är. Jag tror typ inte att man kan argumentera med den faktan längre. Och det är ju Urban Decay All Nighter Setting Spray. Det är enligt mig och väldigt många andra den absolut bästa för special occasion smink. Med det sagt så torkar Urban Decay All Nighter ut huden ganska mycket. Speciellt om man använder det varje dag, så blir man väldigt yttorr utav den. Och jag har hittat en setting spray som är lika bra som Urban Decay All Nighter utan att torka ut. Och det är inte heller någon hemlighet som ni har hängt här ett tag. Det är LO Cosmetics On Set Long Lasting Setting Spray. Och det är liksom min sanningen är ju att Urban Decay All Nighter är min absoluta setting spray. Men svarar jag lite för snabbt en dag, så skulle jag lika bra kunna svara LO Cosmetics. Och numera så köper jag typ ingen ny Urban Decay All Nighter setting spray, utan jag köper LO Cosmetics setting spray. Och jag tycker att den är bäst. Med det sagt så vet jag, det är precis vad vi gör i den här videon, att vi testar billigare saker för att kunna hitta alternativ. Och jag har hittat en annan setting spray som är relativt ny, några månader, veckor, nej jag vet inte, jag har ingen tidsuppfattning, innan sommaren i alla fall. Och jag har pratat om den några gånger på min kanal. Men det är Makeup Stores nya setting spray. Och det är Makeup Stores setting spray i matt. De har också släppt en glow-variant. Jag gillar den matta mer. För den är inte supermatt, men den har liksom ingen lyster i sig. Och det här är ett jättebra alternativ till en lite dyrare setting spray. Du kommer få ett jättefint resultat med lilla Makeup Stores setting sprayen. Så är det en absolut dupe? Nej. Är det ett jättebra alternativ? Yes, det tycker jag verkligen. Jag gör alltid fel ordning idag, tänkte jag. Och jag tänkte göra läppen nu istället för ögonen. Jag har något väldigt simpelt på ögonen och jag har också en highlighter. Men jag tänker att nu kör vi läppen. Och om ni såg min testa smink från Normal, där såg ni ju också Makeup Mua. Eller vad heter det? Ja men Mua, Makeup Academy, förlåt, i NARS-videon. Men då vet ni, eller i NARS-videon, Lord have mercy, i normalvideon, så vet ni att jag testade den nya Lip Drench ifrån W7 mot, eller det gjorde jag inte, det ska vi göra nu, som är en dupe, eller en så kallad dupe, på Maracuja Lip Juicy. Och jag köpte ju alla färger i den här för att ni vet ju, ni vet ju att de här Maracuja Lip ifrån Tarte är en av mina mest älskade läppprodukter. De är ljuvliga, återfuktande, mjuka, fina färger, lätta att applicera. Jag älskar allting med dem. Och det var en givet att vara så här, och jag sa det i den videon, att de är så sjukt lika. Och jag har inte testat dem precis mitt emot varandra som vi ska göra nu, för att jag vill bara, jag vill bara se om jag kan se skillnad. Så jag valde två stycken färger. En av mina OG favoriter som jag tror är ganska lik. Jag tror att den här som jag har ifrån W7 skulle vara likare Rosé, som är min favorit. Men den var mycket varmare, så jag tog bara en annan. Så är inte färgmatchen perfekt, så är det så. Men jag tänker också applicera på halva läppen så gott jag kan. De kommer bländas ihop lite grann i mitten. Men då kan ni i alla fall få en uppfattning om de här är. Förpackningarna är typ mer eller mindre identiska. Tar känns lite lyxigare. Lite snyggare, lite så här. Men alltså jag är abchucket alltså. Och jag har den här då Maracuja Juicy Lip Oilen i Strawberry. Och här ser ni ju tydligt, innan jag blandar ihop dem alldeles för mycket, att det är ju lite skillnad på just färgen. Men om ni struntar i färgen en sekund och bara tittar, ni vet, på finishen, glansen och så, I swear to god att ni inte kan märka, eller att ni inte ser någon skillnad. Det här är en av få här som inte jag har testat tillräckligt mycket att jag kan säga att de håller lika bra under dagen. Med det sagt så är det här en typ av produkt, du vet, den håller en timme eller två liksom, för den är glansig, den är återfuktande, den klibbar av sig, jag pussar av den, jag dricker av den, ni vet så.
Det är liksom inte gjort för att vara så här 8 timmar wear liksom. Men alltså de är så löjligt lika i formulan att jag blir typ varje gång blir jag chockad över att de lyckas göra såna här typer av dupes på den här tiden liksom. But I don't know man, it's pretty fucking weird om jag får säga så själv, men jävlar vad de är lika. Också ifrån normalvideon alltså, Lord have mercy. Jag testade den här som heter Afterglow från W7 och jag var så här, jag undrar vad den här liknar. Jag undrar det. Och ni var allihopa bara, men Margareta snälla Lord have mercy, du har ju vad den ska efterlikna. Och då sa jag, jaha, har jag det? Och det är klart att jag har. Det här är från Charlotte Tilbury och det är deras Pillow Talk Highlighter. Och kolla på färg, alltså även om det ser lite annorlunda ut, det är ju ett sätt för dem att komma runt, vet, så att det inte blir rena kopior. Kolla på de fyra olika färgerna i de här, de är identiska. Alltså det är löjligt vad de är lika. Det här är alltså en highlighter som går från typ vitt till typ en mer purplish. Och jag tänker att jag kommer ta samma färg, oavsett vart jag blandar någonstans, så kommer jag ta samma färger på båda då och applicera på valfri sida. Så jag ska få en bild av hur lika de är. Alltså de är ju otroligt lika om jag får säga så själv. Jag vet inte om färgen är en 100 miljoner miljarder procent dupe, för att det beror ju lite på, du vet, hur mycket jag tar utav varje liksom så här färg och så. Men jag försökte ta ungefär på samma sätt på båda liksom. Och Jesus Amalia, vad den är lika alltså. Återigen så här, alltså de här dupmärkena alltså, de bara köttar på och köttar på. Apropå ingenting, och det glömde jag nu, då gör jag en TikTok på det. Något annat som jag skulle testa den här videon var ju Ice Shotten. Det är ju en dupe för Huda Beautys Balm, Icy Balm. Shit pommes, det skulle jag gjort innan den här läppen. Jag gör det på TikTok istället. Perfect promotion time for my TikTok. Här nu klipper Natasha så snällt in. Natasha är min redigerare. Puss! En liten bild på min TikTok. Jag gör massor av rolig skönhetscontent där. Så vill ni se det, så det är lite tramsigare content på något vis. Men jag tycker det är så himla kul, då kommer jag testa de här. Kanske lägger upp det nu, kanske kommer, we will see. Och det sista som vi ska jämföra idag är egentligen någonting som inte är speciellt stor skillnad. Jag vet inte ens säkert om jag säger rätt sida på vilken sida som är vilken. Men den här produkten har jag använt massor. Det här är Isadoras Single Power Eyeshadow i Pearly Glossy Diamonds. Och den här är slutsåld ta med fasen överallt. Och det här ska tydligen vara en perfect dupe, eller otroligt lik. Det här är Idun Minerals ögonskugga i snöflinga. Båda är alltså transparenta ögonskuggor, alltså som inte har en fulltäckande färg med skimmer i sig som lyser upp solen. Är de helt lika? Absolut inte. Jag skulle säga faktiskt att Idun Minerals har ju den här, ni vet, fina sheera färgen, men den är mycket mycket kallare och det är just det här lite champagneiga lala som är så otroligt lätt jobbat och snyggt om man liksom inte vill ha det här bam bam glitter liksom. Så lika, absolut, identiska, absolut inte. Men bra försök och definitivt superfin. Och där hörni så har ni den fulla, dyrt versus billigt. Gissade ni rätt i början eller? Alltså det är så roligt att göra den här typen av videor. Det har varit lite så här. Det har varit länge sedan, jag gillar att göra den här typen av videor. Och om ni gillade den här typen av videor också, glöm inte bort att lämna en kommentar. Tryck tummen upp. Ni vet alla de här grejerna, tryck på prenumerationsknappen om du ännu inte har gjort det. Vilken dupe av alla dessa dupar tycker ni var den absolut bästa av dessa två? Do tell me down below. Tack för att du kikade på dagens video och så hoppas jag att vi syns igen snart.